Man får försöka liksom på något vis att inte provocera på något sätt. Fruktar du någon gång för ditt liv? Ja, det har hänt. Och ändå mer nu efter det här. För att man har ju, är man nedslagen, då har man ju ingen som går och ringer efter hjälp eller någonting. I 10 år har Anja Sjögren arbetat som mentalskötare på psykos- och rehabiliteringsavdelningen vid Kalmar lasarett. Efter larmet i onsdags då hon berättade för TV4 Sydost om underbemanningen på kliniken träffade Anja Sjögren igår klinikens chefsöverläkare och fick höra att hon gjort fel som uttalat sig i TV. Jag har inte förbjudit någon att gå till massmedia. Det har ingen rätt att göra. Men självklart så tycker jag att man ska kunna lösa den här frågan på ett bättre sätt. Hon upplever det som att... att klinikchefen vill inte att hon ska gå ut med sånt där utanför kliniken. Och det talade han om för henne? Ja, det gjorde han. Vad tycker du om det? Så visst, man måste ju kunna ha olika åsikter och man måste kunna tala om vad man tycker och tänker. Men samtidigt så ska man, har man ju rätt att gå ut med det här. Och det, han talade ju om även den sidan, att man har rätt så att säga till att göra det. Men sen vad han tycker i frågan, det var ju att, att de inte skulle ha gått ut med det här då kanske. Hon har inte mitt stöd i att gå till massmedia. Hon har mitt stöd i att förändra arbetsförhållanden så att det ska bli tryggt och säkert att jobba både dag och natt. Men hon har inte mitt stöd i att gå till massmedia på det här sättet, det är riktigt.